Inslaget presenteras av Intersport och LDL Media. Hjärtligt välkomna till invigning och pressträff för jubileumsåret 2017. Där vi så att säga går igenom och berättar vad som kommer att ske, vilka som jubilerar och hur det kommer att uppmärksammas. Nej, egentligen så kommer det hända massa saker ganska spritt ut över hela året. Så att det gäller ju bara att, ja, jag tror att västeråsarna kommer se att det händer massa olika grejer. Det är egentligen det som vi känner är, ja, essensen i det hela, och vi vill att västeråsarna egentligen ska få lite mer inspiration, lite kunskap och kanske till och med, ja, få lite extra stolta det här året. Berätta, vad har du att se fram emot här i april? Jag ser fram emot Irstablixten, Västerås Irstas stora turnering som går av stapeln för 50:e året nu. Och det ska bli jätteroligt att bjuda hit alla olika lag runt om i Sverige då, och så får de prövas mot varandra i Irstablixten. Vi har just nu 477 lag anmälda, och det blir cirka 6500 spelare och ledare som kommer att vara då aktiva under turneringen. Det ska bli jättekul. Hej. Hej. Förlåt att jag är med. Jörgen Buntmaker. Hej, välkommen. Det är så 1476, då föddes jag. Vad händer hos er här nu under året? Så egentligen så firas det och uppmärksammas på olika sätt över hela världen, reformationsåret. Men just i Västerås så känns det ju spännande, för att det var här som det hände ju. Då på 1500-talet och händer fortfarande. Så dels så har vi en del nationella firanden här. Världens fest under pingsthelgen kommer det flera tusen människor hit, resande från hela Sverige och med många internationella gäster också. Vi har en stor galakväll, vi har seminarier, workshops, ett stort ungdomsläger. Och Svenska kyrkans eget mello blir det ju då också, med nyskriven musik. Så att första augusti slår vi upp portarna till det som är nya omkraftverket helt enkelt, i våra regler, ett hotell. 100 år gammal byggnad och premiär egentligen för er. Känner du tyngden i det? Ja, och det är ju det här som är så häftigt, för att någonting som kittlar oss som jobbar inom tjänstesektorn är ju det faktum, det är ju människan bakom det hela. Och vi pratar ju mycket om Legends of the Past nu, bland annat med de här personerna som har jobbat här under ångkraftverkets 100-åriga historia, är att hur tar vi det vidare? Vilka vi pratar om Legends of the Past, the Heroes of the Future, lite av så. Och att axla den rollen är ju jättehäftig. Och vi vill ju bevara så mycket som möjligt av den historien och också att ta det vidare. Hur mycket har du själv lärt dig om ångkraftverkeri? Från att ha varit egentligen ett blankt blad om ångkraftverket, och speciellt det maskinella och tekniska, till att faktiskt kanske ha kommit upp till en 10% i nivå av 100%. Och då jämför jag mig med de här herrarna från ångkraftverkets vänner som kan allt. Så anser jag att 10% är väldigt mycket i det här fallet. Och det sjukaste av allt, eller det mest fascinerande av allt, är att det är ju faktiskt fruktansvärt intressant. Och det är det som är häftigt. I vår egen stad Västerås har vi en sån här anläggning med den historien. Magiskt. Stora applåd från ICA. Varsågod. ICA, 100 år. Vad kommer hända? Ja, det kommer hända väldigt mycket. Vi har väldigt mycket vi kommer fira under det här jubileumsåret här i Västerås. Och en av de sakerna är den 22 november då ICA fyller 100 år. Och då kommer firas väldigt stort här i Västerås. Men det kommer även hända mycket grejer i butikerna under hela året. Tårtkalas och massa aktiviteter i butik. Men en annan sak som kommer hända, det är ju att alla vi ICA-handlare i Västerås, vi 16 ICA-handlare, har gått tillsammans för att på något sätt ge tillbaka till västeråsarna. Och tillsammans med Schysst Framtid så kommer vi i ett projekt stötta både barn och ungdomar som är utanförskap. Vi kommer prata om hälsa, välmående, och vi kommer prata om mobbing, droger i skolor. Vi gör väldigt många saker idag i både våra butiker och i samhället i stort. Alltså ICA-handlare har värnat om samhällsengagemang i över 100 år som vi har funnits. Det har vi alltid gjort, men i olika former. Och nu när vi ändå fyller 100 år så var det en självklarhet för oss att vad kan vi göra tillsammans? Hur kan vi gå på, hur kan vi ge tillbaka till alla västeråsare, våra barn och ungdomar som är vår framtid?
Ja, och om man är nyfiken på vad som händer under året, hur kan vi hitta informationen om det? Vi har faktiskt skapat en webbplats där man kan kika in och följa jubileumsåret allt eftersom. Så vi fyller på, det som en aldrig sinande källa. Vi fyller på med stories, historier och även de event som kommer ske i samband med de här jubileerna. Och det är ju vasterasjubileumsar.se. Tack för att du kom allihopa. Tack så mycket. Tack. Inslaget presenteras av Intersport och LDL Media.